Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag börjar med att se att jag har lite x överallt här. Så jag faktoriserar ut ett x. Så får jag x, parentes. 2x upphöjt till 2-40x. minus 40x, Plus 198. Och det här är lika med 0. Så jag har här ett antal lösningar. Första lösningen det är 0 för om det här xet blir 0 så spelar det ingen roll vad som står här då blir ju resultatet 0. Så x 0 är den första roten. Sen så tittar jag på parentesen här och vill lösa det här med pq-formeln. Så det jag kan göra här då är att dividera alla termer med 2. Så för att undersöka 2x i kvadrat minus 40x plus 198. Lika med 0, Då delar vi här då med 2. Delar med 2, Delar med 2, Delar med 2. Så får vi att X i kvadrat minus 20X. Plus hälften av 98. Det är 99. Hälften av 198. Det är 99. Och det där är 0. Så då får du att X är lika med halva den här med ombytt Det är plus 10. Plus minus kvadratroten ur 10 i kvadrat, det är 100. Plus 99, då blir det minus 99 där. 100 minus 99, det är 1. Så x är lika med 10 plus minus kvadratroten ur 1. Kvadratroten ur 1 är 1, så jag får 10. Plus minus 1 här. Så den andra lösningen, x2, den får jag om jag tar 10 minus 1, alltså 9. Och den tredje lösningen får du med att ta 10 plus 1 som är 11.